Hej mina fisar, jag hoppas allt är super, det blir bra med er, för det är med mig i alla fall just idag. Och alltså, det var ett tag sedan jag satt och gjorde en video hemma här. Det känns som att jag har gjort mycket videos liksom ute på andra ställen, typ uppe i Härjedalen. Och just nu är jag i Uppsala, ni ser den säkert igen, bakgrunden. Men, det är ju nämligen så här, har ni sett mina tidigare vloggar och så vidare, så vet ni att jag har precis lyckats tagit mig igenom ett teoriprov, en uppkörning och jag har köpt en bil. Jag har helt enkelt tagit mitt körkort. Och jag har fått otroligt mycket frågor. Jag tror att jag ska göra en Q&A typ om någon dag eller någonting, för det är så många som ställer lite frågor. Men jag tänkte jag ska göra en video, typ som en storytime, då jag berättar för er allt, alltså allt kring mitt körkort. Hur jag, alltså det är en rolig historia faktiskt, behind the scenes, allt om mitt körkort. Men jag tycker att vi ska gå igenom varenda lilla punkt i hur jag fick mitt körkort och allting liknande. Så tycker jag att vi ska köra igång med den här videon. Känner ni redan så här, shit, det här kommer bli en bra video, eller vill ni bara vara lite gulliga mot mig? Tryck på tummen upp så blir jag super super glad. Följ med även här på YouTube, alltså prenumerera så är ni direkt med i glädjesprida familjen som vi är här på kanalen. Följ med även på Instagram och Snapchat för att se mig utanför den här lilla YouTube-rutan som jag är i just nu. Och tryck på plingklockan för att alltså saker som kommer hända framöver, alltså nu när jag har min bil, mitt körkort, alltså det kommer bli så kul. Men jag tycker vi ska dra historien om hur jag egentligen gick tillväga för att få mitt körkort. Oho! Alltså jag måste ju säga som så att det är grymt varmt i mitt rum, så jag typ börjar löka redan nu. Men som ni vet så, eller följer ni mig eller följer ni inte mig, det är nämligen så att jag skulle vilja säga att jag har typ skilt boende. Jag bor uppe i Härjedalen, men sen bor jag även i Uppsala och pendlar mellan Stockholm och Uppsala med jobb och liknande. Så att vinterhalvåret så är jag uppe i Härjedalen, och sommar och typ annat så brukar jag vara i Uppsala om jag inte åker utomlands annars så. Men i vintras när jag hade mitt café så blev det liksom att shit, jag måste ha körkort. Det är liksom, jag trodde inte att jag behövde körkort så mycket som jag behövde när jag skulle flytta upp dit. I och med att jag åker med kommunalt, jag åker buss och tåg och tunnelbana här i Stockholm och Uppsala. Så det är så mycket lättare än att ta bilen och leta parkering och så vidare. Men så jag bara, nej, nu måste jag ta mitt körkort. Och i och med att coronan förstörde allting för mig, jag hade ju tänkt att resa iväg, så var jag tvungen, alltså coronan tvingade mig att vara kvar i Sverige och då ta tag i saker som jag inte tagit tag i tidigare. Så egentligen är jag faktiskt ganska glad över att det här med coronan har faktiskt hänt. Men det gav mig tiden att börja plugga på min teori och allting sånt där. Och för er som har mig på Snapchat, jag typ överkonsumerar Snapchat, för er som har mig där vet att jag la ut flera gånger på nätterna, alltså jag satt och plugga intensivt under en period. För jag bokade, nu kommer inte jag ihåg när jag bokade riktigt, jag kanske bokade i februari. Och den 29 maj hade jag teoriprov i Östersund, hade jag, för att jag visste inte var jag skulle vara någonstans. Och det är lättare att få tag på tider, alltså körtider eller teoritider uppåt i landet än vad det är här i storstäderna. Så jag var helt säker på att jag skulle göra det i Östersund eller liknande. Men jag började plugga, typ såhär, jag tänkte okej, okay, ja, det är 4 veckor kvar, det är inte så lång tid. 3 veckor, ja, det är inte så lång tid. Och så tänkte jag så här, nej, nu ska jag inte vara som jag var i skolan. Ni vet att man skjuter upp, jämt när man har prov så skjuter man upp det typ till dagen innan och bara shit, jag har prov imorgon. Men då tänkte jag, nej, nu ska jag vara mogen, jag ska göra det här ordentligt, jag ska börja plugga i tid. Så drygt 3 veckor, alltså det är inte moget skulle jag vilja säga. Nej, men 3 veckor, då börjar jag kolla lite och börjar plugga lite och titta typ. Jag öppnar min körskolebok, jag blev inskriven på en körskola, jag har kört på körskola. Men det här var 2017, då blev jag inskriven på en körskola. Jag gick typ 2 körningar, sen körde jag en i våras också, bara för att liksom se vad jag kan och inte kan. Och de sa att du kan, så jag bara, men då så, vad skönt. Men jag gick in på deras elevcentral, började kolla lite frågor och insåg att shit, det är ganska mycket jag behöver lära mig. Då gick jag typ in i väggen, för jag tyckte, eller inte in i väggen, men jag började må dåligt. För jag kände såhär, nej, jag skiter i det här, jag vill inte det här, det här är för svårt för mig, jag kommer aldrig lyckas ta körkort. 2 veckor innan provet, då bara, nu jäklar! Så då laddade jag ner appar, jag köpte massa appar, ni vet, ta körkort och alla såna här. Och då satt jag och gjorde steg varje dag. Och var det så att jag inte klarade vissa frågor eller liknande, då satt jag och pluggade på bara det. Och det är så att jag skrev upp varje fråga jag gjorde fel på, även fast det var en fråga jag visste, för att jag kanske råkade svara fel. Så skrev jag upp den på ett papper och sen tvingade jag mig själv att sitta och söka fakta om det. För att liksom mata in allting i min hjärna. Och det är den här i körkort, körkortappen, vad heter den appen? Jag kanske borde kolla upp vad den heter. Den heter Ta körkort, jag hade 3 appar. Vägmärken, körkortsfrågor och Ta körkort. Ta körkort var den appen jag var inne på mest skulle jag faktiskt vilja säga, för den funkade otroligt bra för mig. Olika steg, och sen så kommer det liksom ett slutprov på det steget kan man väl säga. Och sen så fortsätter man, och det kändes, alltså det var som en evighet, alltså det var så mycket frågor. Sen, jag gjorde ju det, satt och pluggade hela nätter. Folk frågade, men vad tusan gör du vaken nu? När jag
var fortfarande vaken klockan 6 på morgonen, 7 på morgonen. När folk gick upp till jobbet, då satt jag fortfarande och plugga. Folk bara, men Kattis, det här är inte bra. Och det här var sista veckan innan jag skulle ta teoriprovet då. Och då var jag även ute och körde med mina föräldrar, eller min pappa. Och pappa och jag är ju som bästa kompisar. Ni har säkert sett vloggar när jag och pappa håller på och övningskör. Alltså vi har så kul i bilen. Vi var ute och körde en gång i 6 timmar. Bara sitter och snackar typ skit, jag och pappa. Samtidigt som jag håller på och typ övar körrytmen och lär mig liksom alla svängar och högerregel. Allt sånt där sitter jag och lär mig. Och det tiden jag och pappa sitter typ och snackar skit, vilket är väldigt kul. Men dagarna innan jag skulle åka till Östersund, för jag tog ju tåget upp dit och sen så vidare, för att jag tajmade in det ganska bra. I och med att jag visste att jag skulle åka till Östersund den 29, fast behövde åka den 28, så tajmade jag in att jag hade ett möte där uppe också samtidigt som hade mitt café att göra, så jag var tvungen att ta mig upp dit. Så jag åkte upp dit natten den 28, och då kom jag på så här, bara shit, en vecka innan, jag bara, var ska jag bo någonstans? Jag måste ju ta in på hotell. Och jag är den här personen som folk, antingen gillar du mig eller så gillar de inte, för att jag, är det så att du säger såhär, ja men kom och hälsa på mig ifall vi träffas någon gång, och så wow, så är vi jätteglada och tycker det är trevligt. Och så säger du, ja men du är så välkommen att komma och hälsa på mig, så kan du övernatta så åker vi ut med båten. Typ en sån sak. Jag är den personen som gör det. Det är såhär, säger du till mig, ja men du är välkommen, då kommer jag. Och det var en tjej då som jag lärde känna som bodde i byn där jag har min våffelstuga och har min stuga. Hon hörde då, eller hon och jag pratade då under vintern när jag hade mitt café, och hon sa, men du är så välkommen till mig i Östersund, för hon hade sin lägenhet där. Så jag hörde om mig till henne, jag har träffat henne liksom från och till, jag har träffat hennes föräldrar, alltså alla känner ju typ alla där uppe. Men jag har liksom inte haft en ensam stund med henne, så jag skrev till henne och bara, hej du, alltså jag ska göra min teoriprov i Östersund, skulle det finnas möjlighet om jag fick typ trasha din soffa? Så hon bara, men självklart, så jag bokade tåget den 28, åker upp, sover hos henne, hade så trevligt. Sen så, nu tänker ni, ah du gjorde skrivningen, nej. Jag gjorde inte skrivningen. Skrivningen blev inställd. Jag skrev inte mitt teoriprov den 29. Jag mådde så dåligt. Och då var jag så arg också. Och då när jag var arg så gör jag impulssaker. Och det är ju sån jag är, att jag gör impulssaker typ hela tiden. Så jag väljer att ta bussen ifrån Östersund till min stuga. Eller till mitt andra hem då, i Härjedalen. Så jag åker dit. Och sen så låg jag där typ och tjurade. Och det var då jag började vlogga mycket, att jag var där uppe. För jag hade ju tänkt att stanna längre tid. För att jag var så arg över det här med teoriprovet. Sen så ligger jag där. Och sen så tänkte jag, men okej, jag börjar kolla teoriprovstider. För nu med coronan, alltså det är så lång väntetid på teoriprov och uppkörningar och allting sånt där. Så jag bara, hepp, okej. Så då sökte jag hela tiden, jag kollade ju angränsande län och allting, och speciellt när jag var där uppe. Och när du bor liksom norrut i landet, det är inte så att du har storstad nära dig. Alltså det tar liksom 45 minuter för mig att åka till närmast ICA för att handla mat. Men jag tänkte då att jag måste nog kanske röra mig hemåt eller liknande någon gång. Men hur jag ska göra det, när jag ska göra det vet jag inte, för jag har ingen bil eller så, jag hade en cykel. Men jag bokade då ett teoriprov i Umeå. Alltså i Umeå, och jag, alltså jag vet inte vad jag tänkte på. Så jag hade liksom riktat in mig på att okej, om 2 veckor då ska jag skriva teoriprov i Umeå. Sen låg jag hemma i solstolen och då bara hittade jag, för att jag satt och kollade lite så här resvägar hur jag skulle ta mig hem. För att bussarna har ju slutat gå, så då var jag tvungen att ta mig till Östersund. Sen tåg därifrån, antingen via Bollnäshållet eller så åker man via Sundsvall och ner till Uppsala eller Stockholm. Och då tänkte jag, men okej, jag tar väl ett tåg kanske, för det var billigast att åka via Sundsvall. Men då hittade jag ett teoriprov i Sundsvall. Och det var så här klockan 11 på morgonen. Och ifall jag ska åka från min stuga kommunalt, alltså det är liksom, det går inte så fort där uppe. Och det går liksom 2 bussar om dagen, en klockan 6 på morgonen och en 16 på eftermiddagen. Så det är liksom, jag bokar då det här provet i Sundsvall. Och sen tänker jag bara, men hur ska jag ta mig dit? Jag måste ju ta mig dagen innan troligtvis, för jag hinner inte annars. Och då så var det att då, jag skulle ta morgonbussen till Östersund. Men då pratade jag med den här tjejkompisen i Östersund igen. Och hon bara, men kom och sov hos mig istället. Så då åkte jag, onsdagen åkte jag natten till torsdag till Östersund med buss. Sov hos henne en natt. Sen åkte jag tåget från Östersund till Ånge. För att sen var det banarbete. Så då var jag tvungen att ta buss ifrån Ånge till Sundsvall. Och jag var så, alltså ni förstår inte. Jag har inte rest i Sverige på det här sättet. Jag har ju åkt utomlands, rest mycket så. Men det finns så många fina ställen i Sverige. Och alltså jag åkte den här bussen. Alltså jag åkte igenom så många fina små byar. Och jag kände bara, alltså jag vill flytta dit typ. Alltså det var så jag kände. Men i alla fall, jag kom till Sundsvall. Och då är det nämligen så, alltså det här är så sjukt. Ni måste tycka jag är helt korkad. Men
jag lärde känna när jag var uppe i min stuga, once again, mina grannar uppe i min fjällstuga, eller grannar och grannar, de bor en bit bort, de bor i Sundsvall, och då så har jag lärt känna, eller de pratat med dem en del och så, så jag hörde av mig till sonen där, och alltså en killkompis till mig då, som jag har mycket kontakt på Snapchat. Jag skriver till han och bara, ej du, skulle du kunna hjälpa mig med en grej? Han bara, vadå? Jag bara, jag behöver en sovplats, för jag tycker antingen, jag kan checka in på hotell, jag kan checka in på ett vandrarhem, men det är ju inte lika kul. Så då tänkte jag, men jag hör av mig till han och har han tid så kanske jag kan få trasha hans soffa. Och han bara, åh men gud, självklart du får sova hos mig. Så vi åt middag med hans familj och träffade hans mamma. Alltså det var så så trevligt. Men jag sov hos han, han tog däcka och han sa åt mig, han bara, du måste plugga. Och men alltså jag kände verkligen att det finns ingenting jag kan plugga mer på, för att jag har verkligen gått igenom allt. Sen dagen kom, han åkte till jobbet tidigt som tusan. Han lämnade sina nycklar åt mig, så jag bara, wow, jag har en lägenhetsnyckel. Jag låste, gick ner i Sundsvall, hittade inte ett dugg. Jag skulle försöka hitta till det här stället. Det var ju en upplevelse för sig, kan jag godkänna och säga, eller erkänna och säga. Så jag kommer dit, då så ja, men skulle jag visa mitt pass. Jag fick gå in i sån här bås där jag skulle ta bild och allting. Sen var det i coronatider, så då var det liksom jättefå säten. Och egentligen kanske det är, jag vet inte hur många det är som skriver, kanske man är 20 pers. Men just nu är det 10, för att du måste ju vara mellanrum mellan alla datorer och liknande. Så de ropade upp och bara, ja men alla kan typ ställa sig på ett led för att börja gå in. Och jag kände såhär, men hallå, det här är fel. För jag har dyslexi och jag har då bokat att jag ska få göra muntligt prov. Så jag får inte göra ett normalt sätt, utan jag visste inte egentligen vad jag hade bokat, utan jag har bokat ett muntligt prov. Och hur det skulle gå till eller vidare, ingen aning. Jag har sökt så mycket för att försöka hitta någon som har gjort ett muntligt teoriprov, men inte sett någon som har gjort det. Men så vi ställde oss på det här ledet, jag ville typ inte riktigt gå in, så jag ställde mig längst bak i ledet. När det var två personer framför mig, då kommer det ut en man ur personalingången då, och bara, ah, men är Kattis Eklund här? Jag bara, hej hej. Han bara, du får följa med mig. Så då fick jag gå in i ett litet bås, i ett litet rum. Och alltså jag var så livrädd, alltså det var ett läskigt rum skulle jag vilja säga. Men då var det ett stort bord och sen så sitter han på ena sidan, jag på andra. Så var det två skärmar, en som var riktat mot mig, en som var riktat mot han. Och då gick han igenom hur det skulle gå till och säger att jag kommer inte få se. Jag tänkte ju att jag skulle få läsa frågorna eller liksom få se frågan. Men utan det enda som var, det var att han ställde frågorna så fick jag svara. Var en bildfråga fick jag bilden på skärmen och kunde då svara. Så han bara, vad ska du göra i den här korsningen eller liknande. Då fick jag upp det på skärmen, annars fick jag inte det. Men jag satt där inne, jag var så sjukt nervös och han förklarade hur det skulle gå till. Och efter han hade förklarat hur det skulle gå till så drar han upp, han bara, ah, men jag läste, för jag hade ju skrivit hur jag skulle vilja göra mitt prov. Och sa att jag fick ju förlängd provtid, vanligtvis var det 50 minuter, jag tror att jag hade 90 minuter. Muntligt som sagt, men sen har jag svårt att förklara mig ibland i vissa tillfällen. Så han tar fram då en skål med olika stressbollar, alltså med så här slimeaktiga grejer. Han tar även fram minibilar. Ni vet såna här gamla leksaksbilar, så här röda med släp och allt möjligt. För att jag skulle kunna demonstrera hur jag tänkte, så att det inte blir det här med att jag förklarar och han missuppfattar mig, utan då skulle jag kunna visa dessutom. Alltså ni förstår, alltså jag känner mig typ dum i huvudet där ett tag. Men alltså det var så värt det, för att det blev så mycket lättare för mig att kunna kommunicera då jag har mina kommunikationsproblem. Jag gjorde mitt prov i alla fall och jag tänker så här, nu bara avbryter jag mitt uppe i min storytime. Jag tänker göra en video där jag förklarar exakt hur mitt teori och uppkörning gick till, så det är därför jag skippar lite detaljer och så. Men jag gjorde mitt prov och han sa då, han fick ju upp resultatet, jag fick ju inte se resultatet. Han bara, jag kommer säga till dig om du är godkänd eller inte godkänd. Han bara, det kommer komma upp en grön text eller en röd text. Är den grön så är du godkänd, är den röd så är du inte. Och jag sitter där och bara får som panik och sen visar sig att jag var godkänd. Och alltså jag bara, va? Jag bara flyger upp i den här stolen, ställer mig, typ slänger mig över bordet och kollar på skärmen och då står det godkänt i grönt. Och jag blev så glad, eller jag blev så chockad, för jag visste att jag skulle kugga det. Det var ju det, alltså jag hade intalat mig själv att jag kommer kugga det. Och sen klarade jag det. Och man ska ju ha 52 poäng för att bli godkänd. Jag fick 58. Och då kände jag, gick ut därifrån och sen jag bara, alltså det var sån chock. Alltså jag förstod inte själv att jag hade klarat teoriprovet. Så jag bara gick där och typ det var bara så här error i mitt huvud. Men då gick jag till Sundsvall station, för jag tänkte jag skulle ta tåget därifrån. Jag hade ingen koll, ingenting alls. Jag hittade en pressbyrå, jag tänkte jag köper mig en glass och typ firar. Så jag köpte en Fanta och en glass och sen satt jag på en bänk. När jag sitter på bänken får jag ett sms om att mitt tåg är inställt och jag ska ta en buss. Alltså jag var så arg. Alltså jag blev så less på livet då. Och jag sa ingenting till mina föräldrar att jag hade klarat det.
Men jag satte mig på bussen från Sundsvall, så jag åkte buss ifrån Sundsvall ner till Uppsala. Kommer till Uppsala och under vägen så hörde mina föräldrar av sig och frågade hur det gick. Jag skrev då en ifrån till mina föräldrar. Och då, alltså när man säger en ifrån, då tolkar man det ju negativt. En ifrån att klara det, tolkar ju dem. Så jag fick svar, både från min mamma och min pappa fick jag en ledsen smiley. När jag kom hem sen så ville ju pappa veta vad som hände. Han bara, vad var det du fick fel på, vad var det som hände och bla bla bla. Och jag sätter mig på min altan, jag hade tagit fram massa typ godis och chips och grejer, för jag bara, nu ska jag tröst äta. Och sen hade jag tagit fram en alkoholfri bubbelflaska också, för jag tycker det är ganska gott att dricka bubbel, bara sådär. Så sitter jag där, och sen så säger jag bara, alltså vad ska man säga? Och sen jag bara, ett ifrån att inte klara det. Och både mamma och pappa bara, vad har du klarat det? Jag tycker vi ska, jag filmade faktiskt deras reaktion, så vi kan ta och kolla in den snapchatten här. Var ska man börja då? Ett poäng ifrån att bli icke godkänd. Att bli icke godkänd. Klarar du? Klarar du? Nej. Nej, grattis. Skit. Som ni kunde se så blev de ganska glada. Eller ni såg ju typ bara mitt face när jag började garva. Men det var så kul att se deras reaktion. Och de kunde inte förstå att jag hade klarat teoriprovet. Och jag var inte en ifrån, jag hade 58. Men det var kul att skriva så ändå. Sen så var det studenten, det var studentfirande i Uppsala. Så jag var hemma då. Och sen så låg jag kan erkänna och säga att jag var lite lätt bakis på helgen. På söndagen låg jag med lite så här bakisångest. Man vet inte vad man ska göra. Jag hade inget planerat för veckan. Jag hade en nageltid planerad på tisdagen. Men hon skriver då på söndagen och säger att hon måste avboka min nageltid. Jag blev jätteledsen och då kände jag så här, hopp, okej, vad ska jag göra nu då? Typ jag vill upp till Härjedalen igen. Alltså jag vill vara hemma i Härjedalen, för det är mitt hem liksom. Och då gick jag in på Transportstyrelsen, hittar då, eller Trafikverket, hittar då en uppkörning i Östersund. Så jag bara, men det här är jättebra. Det är liksom en av sätten för mig att kunna ta mig dit upp, för det går inga direktbussar till min stuga. Så jag tar, bokar den, och när jag bokar den här uppkörningen, då blir sista biljetten på SJ-tåget som gick på kvällen, den blev fullbokad. Så jag bara, nej! Jag får så panik, och jag vet inte, för jag har ju bokat den på morgonen. Uppkörningen var 10-15 tror jag att den var. Så jag bara, nej, jag måste hitta ett sätt att ta mig upp. Så jag ringer en killkompis som tog studenten då. Jag bara, hej, vill du tjäna pengar? Han bara, va? Jag bara, vill du tjäna pengar? Jag bara, alltså du får köra mig upp till Östersund. Jag betalar bränslet, jag betalar dig för att köra mig. Och han kunde inte, så jag bara, skit. Då hittade jag ett nattåg. Och det var ju då jag la ut på min Snapchat att jag tågluffar. För att alltså, jag har aldrig åkt nattåg eller såhär. Men liggvagn, alltså jag har aldrig åkt liggvagn i hela mitt liv. Jag trodde det här tåget åkte fel. Och vi åkte Sundsvall, sen åkte vi upp mot Umeå. Och sen typ mitt i natten jag hade somnat, då vände den och åkte tillbaka ner till Sundsvall och sen Östersund. Jag har ingen aning vad som hände, alltså jag var så förvirrad. Men jag kommer till Östersund 6 på morgonen. Då fick jag låna nyckeln till min tjejkompis lägenhet. Så jag går hem till henne, så är jag där i några timmar och bara typ förbereder mig mentalt för att köra upp. Jag går då till uppkörningen. Och det känns som att Östersund var, alltså det var inget bra ställe för mig. Alltså Östersund gillade inte mig. Alltså det känns, nej, de gillar inte mig. Men jag fick sätta mig, vi gick igenom allting. Jag kommer gå igenom alla detaljer på min uppkörning. Men jag kuggar. Jag kuggar min uppkörning på grund av att det fanns ingen stopplinje vid en landsväg. Så då stannade jag vid skylten. Och när jag då körde fram, för att jag rullade ju då fram efter jag hade stannat vid skylten och rullade då fram, då trodde, vad heter det, min körskole, liksom han som kollar ifall jag kan köra eller inte, han trodde jag var på väg ut i vägen, men jag rullade fram för att kunna stanna igen och kunna se åt båda hållen. Han trodde jag var på väg ut i vägen och han bromsar då mig. Och bromsar han mig så är jag underkänd. Jag fick backa runt hörn, jag fick parkera, jag fick göra massa saker. Alla detaljer kommer jag ta en annan video. Men jag kuggade upp körningen, alltså jag mådde så dåligt. Jag visste att jag skulle kugga mitt teoriprov, men jag trodde aldrig att jag skulle kugga min uppkörning. Så jag total böla sönder. Då var min mamma i Östersund också, så hon kom och hämtade mig. Vi åkte till min stuga. Först passerade vi Max och jag köpte typ en varm choklad, en latte, jag köpte en, vad var det mer jag köpte? En sån här lyxshake, och sen köpte jag, alltså jag köpte allt för jag mådde så dåligt. Jag ska bara tröst äta typ. Och vi åkte sen hem till stugan, och det här hände på måndagen då då. På tisdagen låg jag i min solstol och sa att jag aldrig någonsin i hela mitt liv tänker köra upp igen. För det var, jag hatade att köra upp, alltså det var så hemskt. Alltså jag kände mig så iakttagen och han bara satt och stirrade på mig. Alltså jag bara, nej. Ligger jag i solstolen,
Och då hittade jag min lilla älskling, alltså min lilla bil. Och jag blev totalt frälst, för den, det var liksom en bil som jag verkligen, verkligen ville ha. Den var liksom fullutrustad, den hade allt jag ville ha, den hade till och med den hade liksom backkamera, taklucka, backsensorer, framsensorer. Den hade, alltså ni fattar, den var typ kaffemaskin. Nej men alltså ni fattar, det var liksom bilen i mina drömmar jag ville ha. Och det var dessutom en XC60 och det var liksom, jag bara, jag vill ha den. Så jag budade på den, och sen får jag den. Och då tänkte jag så här: skit, jag har inte körkort. Och jag budade på den på tisdagen. Så då gick jag in på Trafikverket. Och precis när jag gick in på Trafikverket så la de ut uppkörningar i Ljusdal. Och alltså, då jag bara, okej, okay, men super. Det blir toppen, toppen. Och så jag bokar och jag säger till min mamma, imorgon åker vi till Ljusdal. Hon bara, nej, jag tänker inte köra till Ljusdal. Jag bara, du sitter bredvid, jag kör, vi åker till Ljusdal. Så vi fick gå upp jättetidigt dagen efter. Alltså, måndagen, tisdagen bokade jag, onsdagen morgon åkte vi till Ljusdal. Jag kommer till uppkörningen och då hade de har kvar som ett protokoll på vad man har gjort och vad man inte har gjort och vad man kuggade på. Så det enda jag behövde göra under min uppkörning var att göra det som jag inte klarade av, vilket var att stanna vid en stopplinje. Och jag kan säga att det var inte billigt, alltså det var en sån onödig resa för mig att åka ner dit. Alltså man betalar ändå 1 och 3 för att få köra upp. Så jag betalade 2 gånger 1 och 3 och det kändes onödigt. Och han bara, men vad tusan, du kan ju köra. Och alltså alla detaljer på vad de sa och liknande, det tar jag som sagt i en annan video. Men hade det varit så att jag hade kuggat den här uppkörningen, så hade jag varit tvungen att ta tåget ifrån Ljusdal och åka ner till Uppsala. För att jag skulle oavsett vad hämta ut min bil jag precis köpt. Eller jag hade budat på den, så jag skulle åka och kolla på den. Och det var det här jag visade i min vlogg då. Men jag hade inte sett den, så jag var tvungen att åka ner. Men i och med att jag klarade uppkörningen så åkte jag upp till min stuga igen. Alltså tillbaka till min stuga, och då sa min mamma att du får låna bilen och åka ner med den. Jag hade inte berättat för min mamma att jag hade fått den här bilen, eller att jag hade vunnit liksom, vad kallas det för någonting? Att man vinner auktionen, heter det så? Vinner auktionen. I alla fall, hon visste inte om det. Jag tar då X90, alltså våran bil, uppifrån min stuga. Kör hela vägen ner, det är cirka 60 mil, det finns en vlogg på det. Och jag kommer hem, och dagen efter så hämtar jag min bil. Jag köper min första bil för första gången. Alltså det var bara så sjukt, och det här är min historia om hur jag tog mitt körkort. Och det är så brutalt sjukt. Jag tänkte så här. Ifall jag ska filma min skärm nu, så ska ni få se resan jag gjorde. Under, vad blir det, ungefär drygt 2 veckors tid, eller man kan säga 1,5 vecka, för det var på onsdagen jag tog kortet och sen åkte jag ner. Så jag tänker, jag ska starta skärminspelning. Okej, jag har då min lilla skärm här, så jag tänker att jag ska rita på skärmen hur jag reste under den här tiden jag höll på med mitt körkort. Och vi kan ju börja med att ni kan se på kartan att jag just nu är i Uppsala. Och jag åkte sen direkt upp till Östersund. I Östersund så fick jag inte skriva den 29, så då åkte jag till min stuga. Och i min stuga var jag bara några dagar, eller typ 1,5 vecka eller någonting tror jag. Och då kan vi byta en annan färg. Då åkte jag tillbaka till Östersund. Från Östersund åkte jag till Sundsvall. I Sundsvall åkte jag sedan ner till Uppsala. Sen så, jag behöver inte dra det, men under helgen när det var studenten och allting sånt där, så åkte jag fram och tillbaka till Stockholm. Men efter det så åkte jag sedan vidare till Östersund igen för att göra min uppkörning, för jag klarade ju teorin i Sundsvall. Åkte sen ner till Uppsala. Därefter i Östersund så kuggade ju uppkörningen. Jag bölade sönder och åkte tillbaka till min stuga. Sen efter det så åkte jag vidare ner till Ljusdal, vet jag inte riktigt var det ligger. Jag tror att vi ligger där. Åkte till Ljusdal, sen åkte jag tillbaka till min stuga från Ljusdal samma dag jag klarade uppkörningen. Och efter det så åkte jag ner till Uppsala för att köpa min bil, och sen vidare till Stockholm för att köpa bilen. Och sen så hem igen. Och det här jag är idag. Det här är liksom hela historien om hur jag tog mitt körkort. Den är ganska sjuk, om jag får säga det själv. Alltså jag vet inte ifall det är någon som har hållit på och åkt så här mycket för det. Men jag var i sån kris. Jag behövde verkligen ta det här körkortet, för att det är saker som händer i mitt liv som gör att jag behövde ta det. För att kunna underlätta för min familj och liknande. Men jag hoppas ni har gillat historien om hur jag tog mitt körkort. Och tumma då jättegärna upp den. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med glädje för familjen. Följ med mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför den här YouTube-rutan. Tryck på plingklockan för att få notiser vad, när jag lägger upp videot, för att se vad som kommer upp nu framöver. För jag har såna roliga planer. Kommentera jättegärna helgserier ni vill se mig göra. Typ teman eller videos eller vad som helst. Kommentera allting jättegärna nedanför, så blir jag super super glad. Och jag hoppas ni får en fortsatt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång nu, glöm nu inte, var dig själv, älska dig själv, allt. Puss, love you, bye.